Tja. Ja, det är såhär. Okej, vi kommer att få en Victory Royale nu. Jo, vad tror du på dig själv? Jag får till det.
eller tung någon. Yeah, man.
Jag har bandage även med kit center också. Yes. Jag tog en grann. Jag kommer att dö. Jag dog. Är det jag? Det är nog bra. Ingen ammon! Okej, jag har skuld på mig lite ganska bra. Vad fan är det du där?
ばいね。ワイヤーに切りますよ。エクスリームリープ。ルカス。ルカス。まだ座らなくなるな。あや、何使ったしね。え、すっごい、え、え、いや、ヘロ。Entonces, ya, está con el disco ahí.